Nej. Okay. Vi har faktiskt skrivit lite. Monica. Kan du stänga av musiken? Det gör inget. Nej, det kommer inte att bli så. Nej. Örjan. Betyder bonde? En bonde odlar. Odling, det är samma sak som kultur. Att fira dig är kul. Tur för oss. Det var väl djupt. Ja.